Nu är vi på Söderberke hembygdsgård och bredvid mig så har jag Anna och så har jag Jan-Erik och vi ska få höra mera om Söderberkedräkten. Anna, vad är det du har på dig? Ja, jag har Söderberkes sockendräkt på mig, eller hembygdsdräkt tror jag man brukar säga, eller folkdräkt. Men den här är rekonstruerad 1951. Bestämdes det att den skulle se ut så här som den jag har på mig nu. Och det är min mammas dräkt som jag har. Jag tror den är sydd på 60-talet. Ja, för i mitt knä så har jag ju lite andra dräktdelar. Jag har till exempel ett grönt livstycke här i sidan. Och det är ju lite olikt det du har på dig, för du har ju ett dammast livstycke. Berätta lite grann om det som jag har i mitt knä. Jag har ju ett grönt livstycke och sen har jag en kjortelsäck som det står S-Berke 1936. Och en tyllsjal och ett blommigt förkläde. Vad är det jag har i knät? Jo, det är så här att det var redan 1930 som man tog fram den första rekonstruerade dräkten i Söderberke. Och då var det så här med ett jättefint livstycke i ljusgrönt siden. Ett blommigt förkläde som du sa och en jättefin vit sjal. Tunt tyg. Men det var så här vad jag har fått reda på att just sidenet i livstycket var svårt att få tag i. Och det kanske slets fort. Så i början av 50-talet eller slutet på 40-talet då började hembygdsföreningen fundera på att göra om vissa grejer. Bland annat det då. Och hembygdsföreningen bildade en liten arbetsgrupp. Och Liv Trotzig som var hemslöjdskonsulent fanns med i gruppen. Och då slutade i att man gjorde om livet då till ett vävt i damast. Linne livstycke. Precis. Det var det som gjordes om. Och att förklädet också blev vävt i halvlinne istället för det här blommiga bomullstyget. Det är väl egentligen de två grejerna. Och så en annan sjal då. Som man ändrade på. Egentligen så är det ju ganska mycket. Ja, det är det kanske. För om man tittar på så är det ju en helt annan snörning. Ja. För här var det ju snörning då så här och du har knäppning. Ja, men det är en snörning här under. Och en snörning där under. Och så är den där lappen på där. Ja, precis. Så att den första togs fram på 1930-talet. Ja, 1930 till och med tror jag den var klar. Och sen gjorde man om den då. Ja, 1950 och 51. 1950 och 51. Och då är det ju en ganska turkosblå yllekjol som du har. Ja. Och så är det ett randigt linne. Förkläde. Halvlinne tror jag det är. Ja. Och en kjortelsäck och så är det livstycket och sidensjal. Ja. Du har en väldigt speciell brosch. Ja. Det är en armborst. Och det är ju Söderberke sockens vapen. Är det någon som har tagit fram det smycket som du vet eller som du känner till? Nej, eller? Jag vet ingenting om det. Nej. Faktiskt inte. Det är lite krigiskt med ett armborst. Men jag vet inte när man fick sina sockenvapen. Kanske var början på 1900-talet. Ja, och det är ju faktiskt ganska vanligt när man kommer i södra Dalarna att man plockar upp någonting i dräkten från just sockenvapnet. Så att det är inte helt ovanligt. Nej. Och här är det smycket. Och det finns på andra ställen också. Ja. Jan-Erik, vad är det du har på dig? Du har en väst ser vi. Och sen har du en rock och byxor, strumpor och skor och en hatt. Anna, när skapades den här? Ja, den började man 1980-talets början så började hembygdsföreningens styrelse och prata kring det här. Vi borde väl ha en manlig sockendräkt. Så just den här dräkten var färdigsydd 1984. Och det var Ulla Axelsson i Vad som sydde den. Men även till framtagningen av den här dräkten så var hemslöjdskonsulenten inblandad. Och även en hembygdsforskare, Helge Forsell, som satt i arkiven och letade i bouppteckningar och gamla stämmoprotokoll. För i bouppteckningarna förr så stod det tydligen precis vad man ägde, även kläder. Så att det är liksom väl dokumenterat innan man då bestämde sig för hur den skulle se ut.
Men den här dräkten då, vad jag förstår, som du berättade, den kanske bara finns ett enda uppsytt exemplar av. Kan det vara så? Jag vet inte det, men Nej. i alla fall finns det inte många. Det finns inte många i alla fall. Och just den här dräkten syddes till Nora Andersson på Kyrkbyheden här. Ja. Nära Hembygdsgården. Ja. Han finns inte längre, men vi har fått låna av hans dotter Ja. den här dräkten. Ja. Det kanske blir succé nu då. Många vill ha den här fantastiskt fina den är herrdräkten. Ja. Bakom på dockan så är det ju också några saker som inte du har på dig. Vad är det för någonting? Det är en vinterjacka och en mössa säger man nu för tiden, men det heter luva eller Hilka. hilka. Och det har man då till vintern då? Ja. Men vad betyder dräkten för dig då? Ja, det har jag funderat på så mycket. Jag fick en egen dräkt när jag var 16-17 år. Och då fick man gå till Frida Andersson i Arken och få hjälp med att få tyger. Hon tog hem tyger från Hedemora hemslöjd. Och så fick jag sy mig en kjol. Men resten var en sömmerska i vad som sydde. Det var Ulla Andersson. Då var det lite inne tyckte jag på början av 70-talet. Vi var flera som skaffade hembygdsdräkter eller Söderberkedräkter. Och även här fanns det massa folkdanslag och man åkte på spelmansstämmor och sådär. Det var lite trend med en sockendräkt bland de som var i min ålder. Det var till och med en stor hambotävling här i Söderberke på 70-talet som hette Söderberke hambon. Sen tycker jag att det har dalat lite, men jag tycker det är jättekul att ha en hembygdsdräkt. Jag gillar. Och särskilt, men fortfarande tror jag just på midsommarafton är det roligt att se alla möjliga dräkter. Ser man många Söderberkedräkter på midsommar här? Nej, det gör man inte. Man ser nog flera från andra ställen. Från andra ställen? Ja. Vi får väl hoppas att intresset ökar nu då. Ja. Man kanske ser den här filmen. Ja, men lite roligt för jag pratade med min brorsdotter. Hon är 23. Så fick hon prova min dräkt och sa hon, kan jag få låna den här på midsommarafton? Ja. Det lät ju lovande. Men om man är intresserad och kanske tittar på den här filmen och så blir man intresserad av Söderberkedräkten. Vart vänder man sig då? Om man skulle vilja ha en dräkt? Ja, då ska man vända sig till Susie Karlsson. Susie Karlsson. Som bor i Nor i Söderberke. Vem är hon då? Ja, hon är sömmerska. Och även hennes farfar och farmor var skräddare och sömmerskor. Och hon finns här i byn och har liksom tagit över det här ansvaret efter Frida i Arken. Så och det är ju hennes dräkt faktiskt också som vi har lånat här. Den här original från 1936. Men jag tror inte att det är särskilt många som beställer nya sockendräkter. Utan vad jag har märkt på somrarna här det är att folk skriver till hembygdsföreningen och frågar skulle ni vilja köpa min dräkt? Eller kan ni hjälpa mig att annonsera ut den? Och vi har en hantverksbod här som är öppen på somrarna. Där finns det ibland en begagnad dräkt till salu. Så det känns som att på 70-talet då ville många ha. Men nu är det många som ska sälja sina dräkter. Efter sina kanske far- och morföräldrar. Det som jag tycker vi märker av i alla fall, jag som jobbar på ett museum, det är ju att dräktintresset har ökat. Ja, men det är kul. Så att det är väldigt roligt och att man gärna bär sin dräkt igen. Och hos yngre, både hos killar och hos tjejer. Så att det är ju roligt. Men vad är svårast då med dräktbärandet? Ja, just nu är det ju svårast att få på sig den. Den har ju liksom krympt. Ja, det är många som säger att det händer någonting när den hänger där i garderoben. Ja. Det kanske tyder på att man ska ta fram den lite oftare. Ja, precis. Men jag tror här i Söderberke kan vi vända oss till Susie och då kanske hon hjälper till och lägger ut eller syr in eller vad man nu behöver. Men sen så brukar jag själv lägga märke till hur den bärs. Ja. Och jag tittade lite på nätet nu innan jag åkte hit. Det fanns några bilder på Söderberkedräkten men det satt lite hur som helst. Den här satt så där och ibland satt den där. Men jag lärde mig av Frida att den skulle sitta så där. Hälften
dold under förklädet. Och hur sjalen sitter, jag vet inte om det gör något. Man sätter på sig den lite hur som helst. Men själv vill jag gärna att den ska sitta som Frida i Arken lärde mig. Ja, och det är ju viktigt också att lära ut det. Ja. Så att, att det så att det dokumenteras. Ja. Faktiskt. Ja, men vad roligt att få komma hit till Söderberke och få träffa dig, Jan-Erik och Anna. Och att vi har fått lära oss lite mera om Söderberkedräkten. Och så med en uppmaning nu då till alla som tittar på den här filmen att hem och leta på er Söderberkedräkt och använd den gärna. Så att ni också ser fler Söderberkedräkter på midsommar till exempel. Det var jättekul att ni ville komma hit. Ja. Så vi fick visa upp den fina dräkten. Och även den här äldre varianten som jag inte kände till innan jag fick kontakt med Susie. Jätteroligt. Den är jättefin tycker jag. Så liksom somrigare på något sätt. Ja, och lite barn av sin tid. Ja. Stort tack! Tack så mycket. Tack så mycket.